Dos filas. Para mí está chido. Hälsingland mot Gästrikland. Ställningen. 1-0 till Hälsingland. Tack. Jonas, det här, nu måste gå ner och spela högerback nu, när Jonas är där.
Förstår ni? Så att de byter med varandra. Hamnar ni så så en sak. Jonas går! Fyll på Jonas, fyll på Jonas! Det är kvar lite Jonas. Inte för långt in. Där någonstans räcker. Jonas, gå in hårdare! Jonas, närmare svart sve de här lägena. Och så flyttar vi ut. Skröder! Mycket bra Edwin. Andra bollarna. Andra bollarna. Underbart jobb. Jonas, ner i backlinjen, ner Jonas. Lunda, Sebbe. Sebbe, över linjen. Sebbe, över linjen. Lägg ut den. Blås då. Vänta då. Ja, ställ dig. Vatten. Vi ska ta av ändra sidan. Det är ingen aning. Jag får se om vi kan få ordning. Vi bara filmar 7 minuter. Jag glömde bort i början. Vad målet? Såg ni målet? Nej. Nej. De fick inte med målet. Jag gjorde de sist. Hade inte börjat filma. Vad illa. Jag fick med målet nu. Nej, vi hade inte börjat filma då. Ja, det visste jag. Nej, vi hade inte satt upp. De har bara filmat 7 minuter. Varför gjorde ni inga spelare då? Ah, Kenny fick inte med mitt mål. Det är förstås mål. Lille har på strulan. Va? Kom igen. Nej, det var lugnt. Det var lugnt. Ja, då fortsätter jag värma då. Ja, precis. Tack. Det känns inte okej nu så säger du till. För då vet ja, fortsätt värma och var beredd nu. Du måste ju snacka med dina centrala mittfältare. De vill ha det. Ställa höger back så här till sig. Här kommer han. Nu. Ja, nu går han. Ja. Vad är Jonas då? Han är kvar han. Gå Jonas! Bra yta Axel! Så fint spelat! Mycket bra Jonas! Bra yta Axel! Bra yta där! Det är
Jesper, var med Jeppe! Jeppe, bra skott! Kom igen, Elias, jobba med! Kom igen!
Vad ska vi vara? Jesper! Jesper! Okej att välja enkla alternativ i bland gröna när vi blir satt under press, när vi mycket bolltapp. Sebbe, snacka! Jonas! Kom in! Här va! Räcker där, räcker där, räcker där! Gå Jeppe! Gå, gå, gå Jonas, gå Jonas! Gå Jonas! Åh, det här är bra! Vänta in folk! Det är bra gröna! Bra, bra, bra! Nej, det är inte vanlig. Nej, det är inte vanlig. Det är inte vanlig. Det är inte vanlig.